Hur skulle du beskriva filmen Hassel, privatspanarna? Ja, ska jag vara ärlig så har jag inte sett den. Men jag har ju sett olika varianter, hopklippta varianter som har varit där. Det är ju ingen vanlig Hasselfilm, det kan jag inte säga. Utan Måns Månsson som har regisserat är ju ursprungligen en dokumentärfilmare, en prisbelönt sådan. Och en ung regissör som har haft Hassel som barnvakt, har jag förstått. Med tanke på att vi gjorde de första Hasselfilmerna i mitten på 80-talet, 86 faktiskt. Så, och han är född 82, då kan man ju tänka, vad gjorde då hans föräldrar? Så tänkte jag när vi första gången tog kontakt för 4 år sedan, ställde han en fråga till mig om jag ville göra ytterligare en Hasselfilm. Och det var jag mycket betänksam till, så att det tog lång tid innan jag gick med på att göra detta. Men jag har som sagt inte sett det färdiga resultatet, men jag ser med spänning fram emot detta imorgon, premiärvisningen här på festivalen. Det ska bli kul. Hur skilde det sig åt från de tidigare filmerna att spela Hassel den här gången? Ja, för det första fanns det inget manus. Och det har jag vid upprepade tillfällen bett Måns skriva ett manus. Men, och han försökte och tyckte det var kul ett tag, men sen rann det mer eller mindre ut i sanden. Och först presenterade jag som förslag att vi skulle göra Hassel i Kongo. Och då, klart, då tänkte jag på Tintin i Kongo eller något sånt där. Men jag lärde känna honom under de här 3 åren som vi pratade ihop. Och så när Svedelid sen gav honom rättigheterna till att göra ytterligare en Hasselfilm. Då hade de pratat ihop sig så länge och då bestämde jag mig för att då kan jag inte gå emot detta heller. Men å andra sidan så fick jag ju, nu Olof Svedelid gick ju bort strax efter att ha gett det här tillståndet till Måns. Så kände jag att jag fick ju ett ansvar att, vad ska jag säga, bevaka Hasselfiguren lite grann. Att se till att man inte gjorde några övertramp vad det gäller beskrivningen av figuren. För den hade ju blivit, det har ju varit en viktig roll för mig i livet så att säga. Jag tycker det var mycket kul att jobba med Svedelid. Han var väldigt socialt intresserad och engagerad, Svedelid. Och därför så blev det som det blev till slut. Så att det, men som sagt, något manus har inte funnits. Men jag tycker om att jobba med Kausa. Jag tycker det är en väldigt viktig kreativ beståndsdel. Att bli vän med Kausa och gärna tillföra Kausa om det skulle behövas. Om det stagnerar någonstans. Men det är ingen vanlig... jag vill säga att det här är inte någon Hasselfilm, det är inte någon Olof Svedelid-film, utan det är en Måns Månsson-film. Och det är någonting väldigt bra det. Måns är en väldigt begåvad konstnär helt enkelt. Men det perspektiv han lägger på detta bygger naturligtvis på den mer eller mindre traumatiska barnvakten som Hassel. Den trauma som Hassel har skapat som barnvakt hos honom. Det kan väl vara mindre lämpligt kanske att ha Hasselfilmer som barnvakt när man är 5-6 år. Jag vet inte, men så beskrev han det i alla fall för mig, Måns, när han kom med förslaget första gången. Slutligen, årets spotlight på Stockholm Filmfestival är makt. Ser du några perspektiv av makt i Hassel privatspanarna? Nej, ja. Alltså, eftersom det handlar om Palmemordet. Eller det kretsar runt Palmemordet. Och vi startade inspelningen på den 25-årsdagen av Palmes bortgång. Så finns ju maktens korridorer runt honom naturligtvis. Och han hade ju naturligtvis en stor politisk makt. Och det var väl därför som vissa inte orkade med honom. Han var väl för hotfull mot makten kanske. Andra makter. Så absolut att det temat finns med i den här filmen. Tack så jättemycket. Tack ska du ha.